Varmt välkomna till dagens seminarium kring beskattning av styrelsearvoden. Jag heter Jessica Stark och är vd på Styrelseakademin Stockholm. Och det har varit ett enormt stort intresse att delta idag. Och därför livestreamar vi också. Och därför har vi med oss personer som ännu inte är medlemmar. Så därför superkort kring Styrelseakademin. Vi är Europas näst största och snabbast växande styrelseinstitut med över 7000 medlemmar i hela Sverige. Vi är också Sveriges största styrelseutbildare. Och vi brinner för att professionalisera styrelsearbetet. Konsekvenserna av Högsta förvaltningsdomstolens dom den 20 juni att styrelsearvoden ska beskattas som inkomst av tjänst går stick i stäv med en professionalisering av styrelsearbetet och den utveckling som Sverige behöver för ett konkurrenskraftigt och växande näringsliv. Därför behövs snarast en återgång till tidigare praxis där det var möjligt för professionella styrelseledamöter med definitionen att man har minst 3 styrelseuppdrag och att man är oberoende, det vill säga ej ägare, för att kunna fakturera styrelsearvoden från egna bolag. Och varför är det inte alls en bra idé att styrelsearvoden ska faktureras som inkomst av tjänst? Det kommer vi naturligtvis prata mycket mer om idag, men mycket kortfattat. Om vi tittar utifrån den enskilda styrelseledamotens perspektiv. Man har ingen anställning. Man får lön, men man är inte anställd. Man har ingen möjlighet till sjukförsäkring, tjänstepension. Man har en rad kostnader för exempelvis dator, mobiltelefon, kompetensutveckling etc. Och hur ska man få täckning för det? Idag har vi Skatteverket på plats för att bland annat borra i den här frågan. Och jag möter nu många professionella styrelseledamöter som helt enkelt ser sig tvingade att ta en parallell anställning, satsa på konsultverksamhet och tacka nej till omval i styrelser. Och jag vill också tillägga att cirka 50% av Sveriges styrelseproffs är kvinnor, vilket har varit en viktig anledning till en förbättrad könsbalans i kvinnliga styrelser. Så visar en stor farhåga att vi kommer att ha färre professionella styrelseledamöter då helt enkelt inte intäkterna kan motivera kostnaderna. Och vad innebär det här då ur ett samhällsperspektiv? Små och medelstora bolag kommer få det mycket svårare att hitta professionella styrelseledamöter. Och utav Sveriges alla bolag så är ju 90% små och medelstora. Professionella styrelseledamöter, de bidrar med kunskap och kompetens som oftast faktiskt saknas i små bolagsföretagsledningar. Och det här kommer hämma tillväxten. För vad Sverige behöver är ju istället fler engagerade och erfarna styrelseledamöter, inte färre. Så Styrelseakademin uppmanar därför regeringen att snarast justera lagstiftningen så att det är fortsatt möjligt för professionella styrelseledamöter att fakturera sina styrelsearvoden från egna bolag. Och idag så har vi en rad experter på plats som ska försöka reda ut begreppen och konsekvenserna utav Högsta förvaltningsdomstolens dom och även se på vägen framåt. Så nu är det dags för mig att lämna över till dagens moderator, Günther Mårder, vd för Företagarna och vice ordförande i Styrelseakademin Stockholm, som naturligtvis också har ett brinnande engagemang för den här frågan. Så ge en varm applåd till Günther! Tackar, tackar. När man ska agera moderator och konferensier så är det inte nödvändigt positivt att man har ett brinnande engagemang för att få frågan i en viss riktning. Men det är väl ganska bra att vara tydlig redan från början med att säga att jag har en klar uppfattning här om vad som borde gälla. Och det är inte det som sägs i lagen. Så med den disclaimern så får ni ta mitt modererande därefter. Men vi kommer att få höra flera intressanta personer här uppe på scen som belyser frågan om möjligheten att fakturera arvoden ur lite olika aspekter. Det var nog många som satte kaffet i fel strupe den där dagen 20 juni när Högsta förvaltningsdomstolens dom kring styrelseledamöternas arvoden presenterades.
Vi hade nog alla levt. Det är ingen lagförändring som har skett, utan det är en tolkning av lagen. Och vi alla har ju nog tyckt att den tolkning som hittills hade rått var rätt rimlig och högst naturlig. Och därför blev just den tolkning som Högsta förvaltningsdomstolen gjorde rätt överraskande för många av oss. Vi ska nu få höra, vad säger man från politiskt håll? För vi har varit ute från styrelseakademins sida och stämt av på politisk nivå. Vad säger man från Skatteverkets sida? Och vilka konsekvenser kan den här nya tolkningen få på det svenska näringslivet, för stora och små bolag och för enskilda individer som försöker försörja sig på professionellt styrelsearbete? För att inleda så tänker jag att vi tar en bakgrund och vi låter en person som kan mycket vandra oss igenom fram till situationen där vi befinner oss idag. Och vem är då bättre att göra det än en rättslig expert från Skatteverket som arbetar med tjänstebeskattning, förmåner, arbetsgivarfrågor och F-skatt och som har företrätt Skatteverket i målet om styrelsearvoderna? För att ge oss den här bakgrunden så säger vi därför välkommen upp till Yngve Gripple. En varm applåd. Ja, tack för inbjudan. Det här är en stor fråga även för oss på Skatteverket. Vi har haft mycket diskussioner. Så att jag är glad att jag får komma hit och beskriva lite hur vi ser på det. Jag tänkte snabbt ta det i kronologisk ordning. Vi börjar på 80-90-talet. Det var ju då de här största domarna kom, eller första domarna kom på som gäller styrelseledamöter. Sen kom en lagändring 2009 som vi analyserade på Skatteverket. Och vi kom till en slutsats så att man skulle kunna fakturera styrelsearvode i vissa fall. Och sen gick det ganska många år till 2016 när den här processen då inleddes som är orsaken till att vi står här idag och pratar om det här. Och så får vi väl lite diskussioner efter frågor, efter debatten också. Just det, om vi går tillbaka då till 90-talet så kom ju ett par domar, 2-3 stycken ifrån Högsta förvaltningsdomstolen. Där man tog upp just frågan om beskattning av styrelsearvoden. Och domstolen var väldigt tydlig. Man sa att som regel ska det här tjänstebeskattas. Man kan inte fakturera. Och det gällde då även i ett fall där en person hade 7 stycken uppdrag i olika stora företag. Men det gick inte att fakturera, sa man. Utan det här är tjänsteuppdrag. Sen kom en annan dom då, den här domen som kallas för företagsdoktordomen. Och den sa då att om man har ett begränsat uppdrag att till exempel sanera ekonomin i ett företag, då kan man tillfälligt hoppa in som styrelseledamot eller till och med vd och fakturera från ett bolag. Därför att det här är avgränsat och avser en speciell situation. Och det fallet som prövades då, det var inte så det är jätteavgränsat, utan det höll faktiskt på i ungefär 1,5 år. Så att i det fallet, då är det okej, sa man. Då kan man fakturera. Ja, sen gick åren då. Och det hände väl inte så mycket mer än att vi fick en lagändring då per 1 januari 2009. Man ändrade i näringsbegreppet i inkomstskattelagen. Alltså man ville förtydliga då att det var vissa kriterier som skulle kunna leda till att fler skulle kunna bedriva näringsverksamhet och fakturera. Och därigenom få F-skatt och så vidare. Och det man särskilt skulle titta på, det var då vad var avtalat mellan parterna. Liknade det här ett anställningsavtal eller var det ett avtal mellan två fristående parter? Det var det första. Det andra var i vilken omfattning uppdragstagaren är beroende av uppdragsgivaren. Beroende. Och den tredje då, i vilken omfattning uppdragstagaren är inordnad i uppdragsgivarens verksamhet. De här tre faktorerna skulle man titta på. Och det här var ju riktat generellt till alla branscher, alla yrkeskategorier. Och tänkte vi på Skatteverket, hur ska vi hantera det här då? Här kommer ju att komma in en massa ansökningar om F-skatt och folk som vill bedriva näringsverksamhet. Så att i december då, dagarna innan den här lagändringen, så gav vi ut ett ställningstagande. Där vi beskrev hur vi tolkar den här situationen. För en mängd olika branscher och yrkeskategorier. Men även för styrelseledamöter. Vi tyckte att ja, men de här tre punkterna stämmer ju in på styrelseledamöter.
Man är inte anställd. Har man flera uppdrag så är man ju inte beroende av en uppdragsgivare. Och man är ju inte inordnad på det sättet som en anställd är. Ja, så vi sa att arbete som styrelseledamot som inte är hänförligt till eget ägande, de vill vi fortfarande ha för sig, bör kunna utgöra näringsverksamhet om man minst har tre sådana uppdrag. Eller om man bedriver en konsultverksamhet och så tar man något sånt här styrelseuppdrag som faller inom ramen för den verksamheten. Vi tyckte att det var en rimlig tolkning av den här nya lagen. Sen gick åren igen. Ganska många år. Det här var ju nog faktiskt snart 10 år sedan som vi skrev det här. Men så kom ju då den här ansökan om förhandsbesked i april 2016. Det var då Tommy, som han hette. Han var styrelseledamot i en mängd aktiebolag och beskattades under tjänst för dem enligt den här praxisen. Men han ville få prövat då om man kunde börja fakturera ett antal av de här uppdragen i en egen näringsverksamhet, ett eget aktiebolag. Han hade visst ägarintresse. Det här var en ganska stor sfär med många bolag. Och han hade ett visst ägarintresse. Det varierar mellan de här bolagen. Några enstaka procent ibland, 12% ibland och kanske upp till 20% i något fall. Och han ville då höra om skatterättsnämndens uttalande om det här. Och det han ville få prövat var ju om den här ägarandelen var ett hinder då för att kunna fakturera. Och vi på Skatteverket får ju det här för yttrande. Och vi sa som i enlighet med vårt ställningstagande då att vi ser inget problem med själva faktureringen som sådan. Men däremot det här ägarintresset tyckte vi var intressant att få belyst. Har det betydelse och i så fall var skulle gränsen gå? Så alltså, hur mycket kan man äga? Eller hur lite ska man äga för att kunna fakturera? Så att vi svarar i enlighet med vårt ställningstagande. Och det gick vidare då till skatterättsnämnden som skulle avgöra det här. Jag kan ju säga det här med ägandet. Vad har det för betydelse då? Jo, vi ser ju att är man delägare, så att säga, där man är styrelseledamot, så finns ju inget egentligt tvåpartsförhållande. Alltså man är ju inte självständig på det sättet som man är om en helt oberoende styrelseledamot kommer. Så att därför tycker vi att det här med ägandet är intressant att få belyst. Ja, skatterättsnämnden, dagarna före jul 2016, kom man med sitt avgörande då att man går helt på den äldre praxisen från 90-talet. Det ska tjänstebeskattas och den här lagändringen påverkar inte styrelseledamöter just. Men man kan säga att det var lite på gärdsgården för att det var ju 3 stycken ledamöter där som hade skiljaktig mening. Men de var väl 4 då som röstade ner dem. Så att det stod och hängde lite där. Ja, så går det här vidare då till Högsta förvaltningsdomstolen. Och de väntar till dagarna före midsommar 2017. Före semesterperiod och så vidare. När det här deras dom kommer då. Och de håller ju helt med skatterättsnämnden. Äldre praxis gäller. Den här lagändringen var inte avsedd att träffa styrelseledamöter. Så att det här vet ni ju också då kom precis före semesterperioden för de flesta av oss. Och vi hade mycket diskussioner på Skatteverket hur vi skulle hantera det här förstås. Många skulle gå på semester och vi måste bestämma oss. Så att säga. Så att vi gick ut med en rättsfallskommentar som vi kallar det då. Det vi säger att ja, domen gäller naturligtvis. Den går ju inte att överklaga eller ifrågasätta utan domen gäller ju. Domstolen har ju facit. Men när det gäller de här ingångna avtalen så ansåg jag att det var orimligt att Skatteverket skulle riva upp de avtal som vi hade godkänt tidigare. Så att i korthet så sa vi att redan ingångna avtal före domen bör få löpa ut då till nästa årsstämma. Normalt under våren 2018. Här då. Och naturligtvis så kan man nog inte tillämpa vårt gamla ställningstagande på nya avtal efteråt. Utan det är så situationen är.
Och sen har det ju varit mycket diskussioner i efterhand. Ja, vad händer? Hur ska man hantera det? Vad finns det att göra, så att säga? Det vi ser är att det blir ett större fokus på den här företagsdoktordomen från 93. Där fanns ju ett utrymme att fakturera. Men den gäller ju då mer i speciella situationer, speciella projekt. Den gäller ju inte för vanligt styrelsearbete. En fråga som har varit uppe är ju, ska man då inte kunna fakturera via enskild näringsverksamhet? Då har man ju kvar sitt personliga ställning, så att säga. Det är ju inte ett annan, det är ju inte en annan juridisk person då som fakturerar, utan man fakturerar ju själv sitt egna styrelsearbete. Nej, vi vill inte gå så långt. Vi tycker att Högsta förvaltningsdomstolen är så tydlig i alla de här domarna att man säger att det här är typiskt sett inkomst av tjänst. Så att vår uppfattning är att det här är, kan man typiskt sett inte fakturera som styrelseledamot mot. En annan fråga som har kommit upp, om man nu har ett styrelsearvode men så gör man lite extra tjänster, man kanske har en konsultfirma, kan man då fakturera de specialprojekten, så att säga, eller extra tjänsterna man gör vid sidan av styrelsearvodet? Och ja, det ska ju inte finnas något principiellt hinder mot det. Det kan säkert fungera. Men det som är viktigt då, det är att tänka på att det är väldigt tydliga avtal vad det ingår i styrelsearbetet och vad det ingår i det här sidordnade projektet, uppdraget. Och att arvoderingen, så att säga, är korrekt för båda de här uppdragen i så fall. Och vi har fått frågan, och kommer Skatteverket att skriva ett nytt ställningstagande nu om vad man kan eller inte kan göra. Men vi ser nog svårigheter för oss att gå ut och liksom hitta på nya lösningar, utan nu får nog domstolarna och så vidare, Högsta förvaltningsdomstolen, själva bestämma, så att säga. Det kommer ju säkert att komma upp fler fall, kanske fler förhandsbesked och så vidare, där olika vinklingar kan komma att prövas, va? Så att jag tror det är den vägen som är framkomlig då. Ja, man undrar om Tommy förstod vad han gjorde när han skickade det där förhandsbeskedet. Sällan har en enskild människa skapat så mycket oreda bland styrelseledamöter i Sverige. Men nu sitter jag och funderar så här. Du var inne på frågan själv som är frestande att tänka. Vi delar upp styrelseuppdraget i två delar. Vi gör ett minimi för ansvaret och där tar vi ut ett lågt arvode, säg 20 000 kronor, totalt är det 100. Sen gör vi lite sidouppdrag och nämner det som konsultbusiness. Skatteverket kommer inte kunna se vad som är vad, det är omöjligt att särskilja. Vad är era möjligheter från Skatteverkets sida att kunna gå in och ha synpunkter kring den typen av upplägg? Ja, det här blir ju bevisfrågor då, så att säga. Företag ska kunna visa, så att säga, de här olika uppdragen. Så att det är svårt för mig att säga något generellt, men naturligtvis så kan vi komma att vilja titta på sådana uppdelningar och se så att det verkar rimligt. Så är det ju. Mm. Och om man tittar utifrån ert perspektiv så känns det inte som att ni har varit, ni ska självklart efterfölja alla lagar, men det känns inte som att ni har varit så sprudlande över den tolkningen som har gjorts. Vad sägs i korridorerna? Vad sägs i korridorerna? Ja, det sägs mycket. Nej då, men jag kan väl tycka det är synd att inte domstolen kanske gjorde en lite djupare analys av situationen för styrelseledamöter och funderade på, så att säga, följderna av domen. Men det går ju liksom inte att kritisera domen, den är ju facit, det är ju det som gäller. Så att, men man kan säga så här också, att vi har väl valt på Skatteverket att inte utvidga den här domen, att börja avse andra kategorier som fakturerar och där man har ett personligt uppdrag. Det finns ju advokater, är ju en vanlig kategori som fakturerar trots att man har ett personligt uppdrag. Sen har vi ju idrottsmän, vi har musiker, artister. Revisorer. Så att, men läkare. Ja då, det är en lång lista. Men vi har inte avsett att utvidga det här, utan det här handlar om styrelseledamöter.
Men där kan man ju fundera över vad hade konsekvenserna varit om Skatteverket faktiskt prövade att vidga det här för att ytterligare skapa liksom kaos och tryck i samhället. För att faktiskt backa tillbaka frågan. För skulle du få alla läkare, advokater och revisorer att engagera sig djupt i frågan utöver hela styrelsen i Sverige, så skulle det vara omöjligt att faktiskt trycka emot. För argumentationen känns ju svår att vinna från motståndarsidan. Ja, nej, alltså vi vill inte skapa något kaos naturligtvis, utan vi försöker att hantera den här domen på ett rimligt och bra sätt. Du är så saklig och korrekt. Det känns tryggt. En riktig statsman mot en entreprenör på andra sidan. Ja. Men då tänker jag mig att vi går ändå lite bort nu från så att säga, statstjänstemannen och tittar på två stycken som sitter lite mer i det kommersiella fältet och ska rådge. Hur ska nu styrelseledamöter och bolag tänka? Och då tänker jag välkomna upp två till som ska få resonera kring den här frågan. Den ena är Anna Romell Stenmark som är advokat och delägare i advokatfirman Lindahl sedan nästan 20 år med inriktning mot affärsjuridik och särskilt skatterätt. Hon har också erfarenhet från styrelsearbete i mindre och medelstora bolag och stiftelser. Och person nummer två är Oskar Varglo som är partner och skatterådgivare vid PwC i Stockholm. Oskar är i huvudsak rådgivare till mindre och medelstora ägarledda företag och har som sådan löpande varit i kontakt med frågor om fakturering av styrelsearvoden. Så välkommen upp Anna och Oskar. Välkomna upp. Tack så mycket. Och nu vill ju jag, vi kan gå lite närmare bordet här. Nu skulle jag ju vilja att ni belyser ert perspektiv på den här domen. Vad är er syn kring möjligheter eller omöjligheter framåt? Ska vi börja med Anna? Alltså domen i sig skapade ju ganska mycket frågor och lite kaos hos våra klienter. Vi blev nedringda kan man säga. Det problem som domen då skapade, det är ju någonting som vi ser som består. Vi kan ju inte gå ut och säga till våra klienter, ja men vi har ju fått den här domen, men vi struntar i den så fortsätt du att fakturera. Alltså det är ju en omöjlighet. Vi måste leva efter den situation som vi har. Och vi har naturligtvis också tittat på det här hur... Alltså ursprungliga det här företagsdoktorfallet som tycker jag kom nästan när jag började jobba. Alltså jag tycker det har funnits alltid. Och det gav ju en möjlighet att fakturera. Och man hade också från Högsta förvaltningsdomstolens sida kanske kunnat göra en annan tolkning. Man hade kunnat komma till samma slut i den här domen som man gjorde, men man hade kunnat använda Skatteverkets argumentation. För då hade vi haft en annan situation. För även om Skatteverket också säger nu, ja men vi försöker att inte utvidga domen till att omfatta alla, så är det ändå så att jag menar, vi har personliga uppdrag ofta. Du har personligt uppdrag. Det är ju en fara för vad kommer domstolarna att säga även i andra sammanhang. Så vi har en jättesvår situation och vi har ingen patentlösning på det här. Utan våra råd är ju att man får helt enkelt sluta fakturera styrelsearvodet från och med den här årsstämman. Sen om du verkligen får ett uppdrag som du kan definiera. Alltså du kan liksom inte ha, som du tog exempel, 100 000 i arvode. Du tar 20 000 som styrelsearvode, så plockar du ut 80 000 liksom löpande under året. Alltså då måste du ha ett avgränsat uppdrag. Du måste tala om vad det är. Att nu ska du titta på... Om jag som advokat sitter i en styrelse så säger man, nu ska vårt bolag göra en affär. Vi ska köpa ett annat bolag. Då kan jag naturligtvis som advokat hjälpa bolaget att göra en företagsundersökning eller något på det bolag vi ska förvärva. Det är ju liksom ett uppdrag som inte ingår i styrelsearvodet. Mm. Eller styrelseuppdrag. Men om jag går över till dig och även fortsätter att provocera lite grann. Och vi tar det här exemplet, 20 000 i arvode, 80 000 i övriga tjänster. Om jag skulle säga att
Det är någonting som jag fakturerar 4 gånger om året, 20 000 åt gången, för att ständigt vara ajour och vara tillgänglig för vd. Att kunna coacha och finnas med som ett stöd oavsett vilken fråga det gäller. Skulle man handla upp en sån lösning på stan, att alltid ha en expert som är insatt i bolagets verksamhet som alltid står beredd att stötta vd. 80 000 är en liten summa för en sån tjänst. Nej, men det är klart att det finns någon form av utrymme att se på de konsulttjänster som inte är direkt kopplade till styrelsearvodet. Och det här kommer ju ställas på sin spets under närmaste år eller två, tror jag, i domstolar. Jag menar, det finns ett utrymme, och då måste vi nog definiera vad styrelserollen egentligen är. Jag tror att vi kommer se en problematik där vi har folk som har haft, eller bolag som har haft styrelsearvoden på vissa belopp. Och under kommande år nu så kommer de halveras eller minska, och sen så kommer konsultfakturer istället. Och det är svårt att säga om det är rätt eller fel. I många fall är det nog inte helt korrekt, utan det man har gjort har varit ett styrelsearvode. I andra fall så har man nog klumpat ihop det där lite. Så att det finns inom det styrelsearvode du har fakturerat tjänster som per definition är andra tjänster. Och det måste vi hitta nog en lämplig väg framåt. Och det är jättesvårt för oss som rådgivare när någon ringer in och diskuterar det här. Och det är jättesvårt för Skatteverket när de ska ge sin syn på saken. Men det finns absolut ett utrymme att se vad som egentligen utgör den renodlade styrelserollen. Och det är ju lagstadgat vad som ingår. Så att på något sätt så finns det ju någon form av facit som man ska klämma in det där i. Men jag tror att vi kommer se framöver en ny roll som kanske växer fram, om man inte ändrar den här lagstiftningen, så är det väl att det finns, man kanske kan tänka sig att det finns någon annan roll för företagen. Man har sin styrelse och de är arvoderade precis som innan, men den kompetens man tar in, som man historiskt tog in och satte i styrelsen med det personliga ansvaret, kanske inte längre ska sitta i styrelsen, utan den sitter på någon form av annan board, eller vad man nu kallar det. Ja, ett advisory board som man då kan fakturera enligt, då måste man uppfylla de vanliga näringskriterierna för att fakturera. Men om vi förutsätter att man gör det, så tror jag att om det inte sker en lagstiftning så kommer det på ett par års sikt ändra om lite hur vi styr företagandet i Sverige. Och där kan jag vittna, jag har redan hört första frågorna från till och med börsnoterade bolag som vill inrätta just advisory board och ersätta ungefär som styrelse, jobba inför styrelsemötena för att vara mer av ett tuggmotstånd mot ledning och vd. Mm. Men om vi nu blickar ut i världen och tittar på hur ser det ut då? Om vi rör oss i vårt närmsta område och ser på de nordiska länderna, och sen vidgar vi och tittar i ett europeiskt perspektiv. Vem är det som har bäst koll på förutsättningarna runt om i Norden och Europa? Är det möjligt att fakturera arvoden? Ja, det vet faktiskt inte jag. Nej, men jag tror ju att om vi tittar på, det finns en hel del länder där man inte kan bolagisera andra typer av tjänster. Så jag kan tänka mig att det är likadant med styrelsearvoden. Till exempel är det ganska, i många länder kan en idrottsman inte bolagisera sin verksamhet. En musiker kan inte bolagisera sin verksamhet. Och den typen, det har ju svensk skattelagstiftning tillåtit. Jag tror att styrelsearbetet är väl det enda yrket som inte går att bolagisera just nu. Så att man kan ju misstänka att det finns en hel del rättsordningar där det här inte är tillåtet. Men det är också, man ser ju, det är ganska vanligt att amerikaner, de fakturerar ofta. Så att från vissa länder så ser man, och det skulle de ju inte göra om det var förbjudet, så att säga. Så att, för det påverkar ju även utländska styrelseledamöter. Och det gör det därför att utländska, när du sitter i en styrelse, även om du inte är skattskyldig i Sverige egentligen, så sitter du i en styrelse, så har vi i våra dubbelbeskattningsavtal en bestämmelse som säger att styrelsearvode i ett svenskt bolag, det får beskattas i Sverige. Så att även om jag kommer från USA och sitter i en svensk styrelse, så har vi rätt att beskatta det arvodet. Så att du får liksom samma problematik även för utländska ledamöter. Men nu tänker jag att jag är en professionell styrelseledamot och har ett problem. Jag har 5 uppdrag. För att utföra de här 5 uppdragen så behöver jag en hel bas av grejer för att kunna fungera i min roll. Jag behöver en dator, jag behöver en uppkoppling, jag behöver en mobiltelefon. Jag behöver mängder av informationskällor i form av tidningsprenumerationer, nyhetsbrev. Jag behöver tillgång till databaser. Jag behöver också en plats att sitta på, för jag har inget annat jobb. Så jag behöver en lokal där jag kan sitta ostört och jobba med mitt styrelse. Engagemang i de 5 bolagen som jag har. Och så ringer jag in till er och frågar, hur tycker ni att jag ska förhålla mig nu till Skatteverket? Hur ska jag ta kostnaderna för
de nödvändiga saker jag behöver för inkomsternas förvärvande? Det borde ju låta Skatteverket. Ska vi göra det? Ja, men jag ringer till min rådgivare först. Ja, precis, för det kan bli annorlunda. Nej, men du pratar med Skatteverket det första man gör. Först tänker man att åka dit. Kör du åt, det kan bli som att Skatteverket blir facit. Ja, här nu. Nej, men min, det där har vi diskuterat jättemycket med kunder. Och det är ju så att även vad gäller inkomst av tjänst så har du ju grunden rätt till avdrag för intäkternas förvärvande. Sen är det ju så normalt när vi tittar på en anställning så förutsätts ju att arbetsgivaren tillhandahåller de instrument du behöver för att kunna generera dina intäkter. Men det här är ju inte ett anställningsförhållande, vilket gör att rimligtvis, vi får se vad Skatteverket säger här, så borde det ju på det här området då finnas ett större utrymme att de här kringkostnaderna du pratar om, Günther, ja, de ska du ju rätteligen få avdrag för. Och tänker man då, har man 5 styrelseuppdrag och allting, att du behöver en dator och telefon och lite sånt för att utföra den typen av arbete, ja, rimligtvis så borde det vara avdragsgillt. Och så får man i vanlig ordning särskilja det då från personliga levnadskostnader där du inte får avdrag. Du förutsätter ha en dator vanlig ett hemma kontor också, på stan liksom. Sätter ju faktiskt lite grann på sin spets. För en dator, alltså det här, det känns ju liksom, men... Ett kontor på stan, om jag är professionell styrelsemänniska. Ja. Vad skulle Skatteverket säga om jag ville dra av det då? Ja, det, jo, men alltså principen är ju riktig. Om du behöver en extra lokal för dina tjänsteuppdrag, oavsett vilken bransch, så finns ju en avdragsrätt, så att säga. Sen är det ju en bevisfråga då om behövs det här verkligen och så vidare och hur mycket sitter du där. Men principen är helt riktig att det finns inget hinder mot att få en lokalkostnad avdrag i deklarationen, så att säga. Men, om man kan visa att man behöver den för behovet, så att säga. Om vi då fortsätter och provocerar lite grann. Vi bor i en större villa. Vi har ett stort rum som vi gör om till kontor. Och så vill vi avdrag. Vi hade ju kunnat göra det om det var en näringsverksamhet. Då hade vi klarat av det. Men kan vi göra det i det här fallet? Ja, under tjänst är det svårare att få avdrag för lokaler i den egna bostaden. Speciellt om de är inrättade som ett kontor, så att säga. Det är svårt. Det här är inte oproblematiskt. Det blir ganska svårt vad man ska rådge sina klienter och också säkert hur man ska tolka från Skatteverkets sida. Men vad ser ni att det här kommer få för konsekvenser, den här domen, om ni tittar utifrån det perspektiv som ni företräder? Vi kommer sen få träffa professionella styrelseledamöter och personer som rekryterar professionella styrelseledamöter. Men vad ser ni att konsekvenserna blir av domen? Jag tror att problemet är att när man ska rekrytera en styrelseledamot så vill man ju kunna ha en stor mängd att välja mellan. Och en del kommer inte att vara lika intresserade att ta det här ansvaret, för det pratade vi om när vi stod och åt vår goda fiskburgare. Att det är ju det här, när man själv jobbar i en verksamhet och så vill man ju ha och nu kommer jag inte ihåg vad jag skulle säga. Det var hamburgare här som gjorde det. Nej, men om du vill rekrytera en bra styrelseledamot, då måste du kunna erbjuda någonting. Och valet som man ska erbjuda, då är det att jag kanske hellre tar att jag får inte det stora ansvaret som jag annars skulle ha haft. Och då sitter jag hellre i en advisory board. Och det kanske inte riktigt är det jag vill. I börsnoterade bolag måste du ju ha en styrelse som har stor kompetens. Och du måste ha styrelseledamöter som är beredda att ta ansvaret. Så jag tror att de här ansvarstagande ledamöterna, du kan få en mindre valmöjlighet. Oskar, vad tror du om konsekvenserna? Men jag håller med. Jag tycker att det är väldigt olyckligt att det vi kommer att se är att det blir mindre personer som är intresserade av att sitta i styrelser. Att ta den typen av uppdrag, och det kommer att glida mer mot de här andra typen av tjänster där vi inte har något ansvar. Och det personliga ansvaret är något som jag tror är ganska viktigt när vi tittar på rollen som styrelseledamot. Och det kan få betydligt värre konsekvenser än det här. Så att egentligen kan jag väl tycka att lagstiftaren borde ju verkligen fundera på om det är den tendensen vi vill se. Att vi glider bort från att det finns mindre rätt personer som sitter med det ansvar som vi vill att de ska ha som professionella styrelseledamöter. Så att lagstiftningsärendet framöver är ju av intresse, såklart.
Finns det någonting ni skulle vilja tillägga innan vi bjuder upp våra praktiker, de som sitter och rekryterar ledamöter och de som själva agerar som professionella ledamöter? Ska vi kasta oss in och ta upp vår nästa panel? Det och så vi. Ger vi Oskar, Anna och Yngve en varm applåd. Tackar. Ska vi... Ja, så får ni återkomma sen efter. Då ska jag välkomna upp herren som är chef för ägaransvar på Första AP-fonden, som är ledamot i Styrelseakademi Sverige. Och arvodering av styrelseledamöter står därför högt upp på hans agenda. I hans jobb så håller han även på mycket med rekrytering, eftersom han sitter i 8 stycken valberedningar. Han heter Ossian Ekdal. Vår andra person är ett styrelseproff som nyligen utsågs till årets kvinnliga styrelseledamot av Veckans Affärer och är aktiv i bland annat Stena Line, Scandic Hotels, Swedavia och Cloetta. Hon heter Lottie Knutsson. Välkommen upp, Ossian och Lottie. En applåd. Välkomna. Nu får ni representera verkligheten, de som det här faktiskt berör. Och sen du sitter och rekryterar och kanske försöker rekrytera Lottie, som oftast försörjer sig som styrelseledamot. Går inte längre. Nej. Om vi börjar med dig, Lottie, vad är det som har hänt utifrån ditt perspektiv när du ser på den här domen och din roll att aktivt välja att försörja dig på styrelsearbete? Har det här förändrat dina tankar? Ja, jag kan stryka under på precis allting som ni sa här. Det är exakt så det är och det är så man fungerar. Och också då, så att säga, tror jag, faran framgent. Det jag vill kanske understryka, som ni touchade men inte kom in på så mycket, det är faktiskt mångfaldsperspektivet. Och nu pratar jag inte bara om kvotera kvinnor och sånt där, utan mycket bredare inre mångfald i en styrelse där olika profiler ju ska komplettera varandra. Och det är där jag ser att det finns en stor risk att det smalar av. Såna där udda fåglar som jag, som intresserar mig för konsument, har jobbat mycket med hållbarhetsfrågor. Alltså jag har ju tjänsteföretag väldigt mycket och därmed och har jobbat jättemycket med digitalisering. Alltså du får inte in de profilerna. Det är klart man kommer säkert få från tung industri de traditionella ledamöterna. Alltså pensionerade CFOs och pensionerade vd:ar från tillverkande industri och så vidare. Men vill man fylla på med lite yngre med de här lite annorlunda kompetenserna för att skapa en bra mångfald i en styrelse i profilerna, då finns det en stor risk. För det är inga människor, alltså du får en mycket, mycket högre ersättning som konsult inom vad som helst, som programmerare eller alltså nästan vad som helst inom digitalisering till exempel. Mm. Och sen du som sitter och försöker rekrytera personer som Lottie och andra i många valberedningar, vad har du märkt av för tendenser hittills? Jag sitter ju framförallt i börsbolag och jag tror att det är så att börsbolagen kommer att drabbas av det här senare. Men jag har märkt och jag har pratat med en del kollegor på andra fonder, har också märkt att några fler tackar nej. De är inte så intresserade av att ta ytterligare ett uppdrag. Det finns några som säger att nej, men jag ska koncentrera mig på att ha uppdrag i utomlands om man har chansen till det i Danmark eller någon annanstans. Och det är några få som också öppet talar om att det här är just beskattningen som är problemet. De flesta säger ju att nej, jag ska inte ta några fler uppdrag, men skyller inte på beskattningen. Men så 2 minuter senare i samtalet så har man kommit in på beskattning. Så att det är ju det som ligger väldigt högt upp i medvetandet. Ja, men det är klart, om man är yrkesverksam, alltså som jag, tjänsteman och styrelseledamot, över en natt på grund av Tommy så försvann ju nästan hela min omsättning i min verksamhet. Jag är inte intresserad av att vara anställd på 8 ställen med jättedåliga pensionsvillkor och så vidare. Alltså det håller inte. Man är inte anställd på 8 olika bolag. Ja, om vi ska vara ärliga så hade du med stor sannolikhet kunnat göra en fantastisk operativ fortsatt karriär som du var inne på. Men du har valt att
faktiskt gå ut och sen börja bidra till mängder av olika bolag med din kompetens, vilket Sverige egentligen borde vara rätt tacksam över, för det är bäst att sprida dina graser. Nu är det jag som säger så får du behålla ödmjukheten. Du hade kunnat få en riktigt fet lön i sånt här operativt uppdrag. Ja, och alla korta bonusar och långsiktiga program och så vidare. Aktiesparprogram, allting. Ja, men det är ju det som normalt, vilken ledningstjänst som helst idag, ett medelstort eller stort bolag, så ingår ju sådana paket. Men om vi tittar på de som kommer efter dig nu då, som har, hade haft möjlighet att kunna, eller fortfarande har möjlighet att välja att faktiskt checka ut från det operativa för att gå in i en styrelsekarriär tidigt i sin operativa karriär. Vad tror du händer i deras huvud när de ser den här typen av förändrad beskattning? Jag tror att det blir mycket mindre intressant. Vi har inte de här guldklockegenerationerna längre. Man jobbar i nätverk, man har eget bolag, man fakturerar. Det är ett annat sätt att tänka och jobba. Så att jag tror absolut att det här är negativt. Och framför allt så hoppas jag att det når fram till beslutsfattarna det här kring mångfaldsfrågan. För det är man ganska intresserad av från regeringens sida, liksom hela hållbarhetstanken. Om vi nu går över och intar din andra roll, Ossian, och det är ju som styrelseledamot i Styrelseakademin Sverige. Där har ju du tillsammans med Per Westberg, jag skickade också med min skatterättsspecialist Patrik Krasén in till skatteutskottet. Vad var det som hände när ni gjorde visiten på plats där? Rent formellt var jag där i en annan egenskap än Styrelseakademin. Vi fick två möjligheter och då valde jag och några andra att gå dit som representanter för Ersättningsakademin. Det finns många akademier överallt. Det låter väldigt festigt, ja, det... Ersättningsakademin. Ja, precis. Där vill jag vara. Men vi var där tillsammans med Per och Maria och Patrik och sen så var vi från Ersättningsakademin då, två personer plus två stycken praktiker som har styrelseuppdrag och båda råkade vara kvinnor i det här fallet. Men vi fick en halvtimme ungefär med skatteutskottet. De var väldigt intresserade. Det fanns ingen av dem som satt och pillade med sina mobiltelefoner eller liknande, utan det blev också en diskussion. Sen så har vi efter det också erbjudit att vi kommer till var och en av partierna för att diskutera frågan i lite mindre skala så att säga. Så att det blir lättare att ställa frågor. Men vi hoppas att det här kommer att leda någonstans. Vi vet ju att det här inte är en valfråga. Det är ingen som tycker synd om styrelseledamöter, så att vi vill absolut inte ha någon partipolitik i det här, utan snarare att man ska försöka komma överens och lösa det här problemet som ingen, tror jag, har sett i förväg att det skulle bli så här. Och min uppfattning när jag följer den politiska debatten är att det finns inga starka företrädare som säger att nej, så här måste det vara. Självklart ska det vara ett personligt ansvar, eller personligt ansvar absolut, men självklart ska det inte gå att fakturera via eget bolag. Det är väldigt få som är ute från politiskt håll och driver den tanken. Däremot har man sett några politiska företrädare som med kraft går ut. Jag tänker bland annat på Per Åsling som var snabbt ute i den här frågan. Som är ordförande i skatteutskottet. Ja, dessutom gör det ännu starkare. Vad är er bedömning av, så att säga, var står frågan politiskt? Jag tror, utan att liksom kunna veta hur den politiska processen ser ut, så skulle jag gissa att fyra partier som har suttit i regering tidigare kommer att komma överens om att det här är en bra idé att göra en lagförändring. Sen behöver man också ha med sig Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Där är det inte lika självklart, även om vi försöker diskutera med dem. Och då sitter ju jag och Lotti och funderar över vad kan vi göra som vanliga medlemmar och alla som är här inne på Volvos showroom och alla som följer oss via sändningen. Hur kan vi engagera oss som ledamöter eller som både ledamöter men också som medlemmar i Styrelseakademin för att få till stånd en förändring? Ja, man kan ju vidarebefordra den här filmen och få väldigt många argument för att göra en lagförändring. Man kan naturligtvis engagera sig och vara med i olika debatter i Styrelseakademins hägn runt om i landet. Påverka sin egen riksdagsledamot från
Skåne eller Norrland eller var man nu kommer ifrån. Så att det finns många saker att göra. Och Lottie, jag tänker på i din roll så får du säkerligen frågor om styrelseuppdrag både från väldigt stora bolag och sen så också från väldigt små bolag. Ser du någon skillnad i förutsättningar när det gäller det lilla respektive stora bolaget i möjligheten att nu attrahera ledamöter framåt? Den svarar du egentligen bättre på som sitter i valberedningen. Man är ju inte särskilt insatt i valberedningens arbete som enskild styrelseledamot. Det kan läcka lite ibland, men jag gissar att det blir svårare för de små. Å andra sidan kan de små mycket lättare, för där är det mer operativt. Det är ju det som är kul i mindre och medelstora bolag, tycker jag. Men där är det lättare också att definiera en advisory board-funktion. Det är lite mer legacy i ett noterat bolag innan man skickar in ytterligare ett mellanlager, skulle jag tro. Mm, mm. Nej, men jag tror att det är så. Det går ju inte att riktigt titta på data än. Men jag tror att det är så att mindre bolag har större problem med att hitta nya ledamöter. Att sitta i ett stort bolag, det är status i sig. Vilket gör det lite lättare att rekrytera än vad det är i mindre och medelstora bolag. Men jag är faktiskt livrädd för den här situationen där vi får advisory boards och konsulttimmar och så vidare, där styrelsen minimeras så långt det går, därför att ansvaret försvinner då. Och transparensen. Precis, både ansvar och transparens kommer att minska, och det är inte bra. Sen påverkar det dessutom, jag menar, i styrelserna i många större bolag så sitter ju också arbetstagarrepresentanter. Om styrelsens roll blir mindre så kommer de att få mindre att säga till om och kan bidra mindre än vad de gör idag till bolagens utveckling. Så jag tror att vi ska akta oss för den utvecklingen. Och där hörde jag en argumentation som jag faktiskt inte har hört tidigare. Just att arbetstagarrepresentanters inflytande riskerar att minskas om möjligheten att fakturera styrelsearvoden inte finns. Det där är ju någonting som kan bita på en delvis annan politisk palett, tänker jag. Ja, så tänkte jag också. Ja. Så det tar vi med oss. Men om vi nu tänker på hur ser det normala styrelsearbetet ut? Nu är jag ordförande i ett mindre snabbväxande bolag och sen så är jag ledamot i ett annat lite större men fortfarande rätt så litet bolag. I den rollen som styrelseledamot så är det ju, skulle jag säga, 80-90% av allt som jag gör i det styrelseengagemanget är att betrakta som någon typ av coachande, mer operativ funktion som inte är hänförligt till det ansvar som utkrävs av mig enligt aktiebolagslagen. Nu tar vi inte ut några styrelsearvoden för att det är delägande som är grunden, men låt oss säga att vi gjorde det. Hade det inte känts rimligt att man faktiskt börjar göra en uppdelning utifrån vad det är stipulerat enligt lag och det ansvaret betalar vi så här mycket för, och sen de operativa delarna, ja, de blir väldigt dyra, men de är nödvändiga för bolaget. Vi ser hur du står med orderblocket. Nej, men jag tycker ju att utvecklingen de senaste åren har ju snarare varit att man lägger på mer ansvar på styrelserna, och det tycker jag är jättebra. Man lägger på ännu mer på ordföranderollen. Och det är en utveckling som vi har bejakat. Vi har till och med sagt, trots att vi borde vara snåla, så har vi sagt att arvoderna i Sverige borde öka. Därför styrelseansvaret har ökat. Så att jag tycker det vore synd att göra det. Sen finns det självklart några fall där man som styrelseledamot har gått in och gjort operativa saker utan att ta det som konsultuppdrag. Ja. Två reflektioner. För det första, det är väldigt stor skillnad. Jag är inte ordförande i något bolag. Det är en väldigt stor skillnad. Alltså, det är mer operativt. Som ordförande ska du ju ha löpande kontakt med vd. Det är ingen vd som orkar med 10 ytterligare glada gubbar och gummar som ska liksom ligga på. Så att man får ju snarare hålla tillbaka sig i önskan att liksom ringa och kolla och grejer. Utan det är ju via ordförande som alla kontakter går in i management i princip. Så att där är det nog mer gråzon, skulle jag tro, än i en traditionell ledamotsroll. Det är en reflektion kring det. Sen funderar jag också på utskotten.
Alltså, de är ju mycket mer operativa och in. Frågan är hur ska de, är ju tydligt definierade, hur ska de beskattas då? Får man fakturera för dem? Alltså, det vet jag faktiskt inte. Lyssna efteråt. Ja, men utskottsarbete är ju inte alls, det är inte av samma karaktär. Det är ofta förberedande, men besluten tas ju inte där. Mm. Och vi får väl förhöra oss med Yngve efteråt, men min uppfattning är ju att när utskotten har kommit till, allt ifrån ersättningsutskott till riskutskott och revisionsutskott, så är det egentligen bara en förlängning av styrelsens ansvar där man väljer att delegera till en grupp som särskilt bereder det. Men det är fortfarande styrelsen som bär det yttersta ansvaret, och det är egentligen... Ja, men det är mer operativt, menar jag. Det är det absolut. Och mer på djupet. Men det är ingen annan som skulle kunna göra det jobbet, för man har uppdraget i utskotten därför att man är ledamot. Så att... Men det är en svår gränsdragning. Det vi också har sett under framväxten nu under 2000-talet när de nya utskotten har tagit form är ju också att en del av ansvaret känns, i alla fall känslomässigt, som att det har förskjutits till en annan grupp. Ta ersättningsutskott, där vi inte sällan får höra någon välslipad konsult som står och föredrar ett komplicerat ersättningsförslag eller har sjungit upp ordföranden för att kunna överhuvudtaget mäkta med att presentera den här materien. Men i själva verket så är det konsulter som ligger bakom hela produkten som kommer upp. Finns det inte en risk att det blir ännu mer av den här varan i det professionella styrelsearbetet? Det är ett typexempel på vad som skulle kunna hända när ansvaret, så att säga, minskar i styrelserna, eller man försöker minska ansvaret i styrelserna, att vi får den typen på fler områden. Jag håller med fullständigt. Det har varit så i många år när det gäller ersättningsprogrammen, som är rätt komplicerade. Mm. Men med det så kanske vi ska börja lyssna till vad Jessica avslutningsvis har att tillägga när det gäller Styrelseakademins arbete framåt. Och sen vill du tillägga någonting när det gäller Sveriges arbete, för Jessica företräder Styrelseakademin Stockholm, och nu jobbar vi i symbios i den här frågan. Nej, vi jobbar i symbios, och det är ju Sverige har en del resurser att lägga på det här. Stockholm är en stor förening, men alla andra föreningar runt om i landet är också jätteviktiga. Det är symbios som gäller. Bra, då tackar vi Lottie och Ossian med en varm applåd och välkomnar upp Jessica Stark. Ja, Jessica, nu har du fått följa det här från första parkett. Vad är dina summerade intryck? Ja, mina summerade intryck är att vi måste fortsätta driva frågan med full kraft, och att det finns en hel del frågetecken fortfarande. Men jag tycker att det är väldigt viktigt det som Lottie tryckte på också. Mångfalden framåt i styrelsearbetet. Väldigt viktig. Det handlar ju inte bara om män och kvinnor, utan hur ska vi säkra ett riktigt bra styrelsearbete framåt med hög mångfald? Vi i Styrelseakademin är ju en intresseorganisation som ska driva våra medlemmars intressen. Vad är det vi kommer göra nu i nästa steg från Styrelseakademin Stockholm och Sveriges sida? Från Styrelseakademin Stockholm så har vi ju tillsatt då ett speciellt utskott som kommer arbeta nu intensivt med frågan. Men då också sida vid sida med Styrelseakademin Sverige. Och även sida vid sida med företagarna. Och naturligtvis så är det otroligt viktigt att intensifiera de politiska dialogerna. Och det kommer vi göra. Och givetvis att alla medlemmar engagerar sig, pratar med sina politiker, pratar i sina nätverk och återkommer också till oss och ger oss case, berättar om konsekvenserna, både ur ett företagsperspektiv men också som enskild ledamot. Hur påverkar det här er nu? Så vi efterfrågar många case, och som sagt, vi är medlemsförening, vi ska göra det här tillsammans och vi ska få till en lagförändring. Och nu är det säkert många där som tänker att borde inte styrelsen ta det där ansvaret? Varför har man gjort ett utskott? Och det kan jag förklara för er att det har med arvodesfrågan att göra. Jag är en av ledamöterna, och vi kommer alltså kunna lyfta samma arvoden som vi lyfter i styrelsen, vilket alltså är 0 kronor. Men även det kommer att smitta ner utskottets arbete. Någonting annat att tillägga? Nej, det jag vill tillägga är att det ska bli jättespännande att fortsätta nu diskutera, och att alla som är här idag får ställa sina frågor, för det är det vi vill lägga mycket tid på. Så att jag skulle väl vilja göra så att alla som har varit uppe på scenen kommer upp, så att jag får passa på och dela ut blommor och presenter och tacka er för era fantastiska insatser här från scenen. En varm applåd till alla. Kom upp allihopa.
Och vi ska säga till alla som följer oss via sändningen att nu när blommorna delas ut så innebär det inte slutet här i Volvos showroom, men vi kommer stänga av sändningen. För nu följer en frågestund som ni kommer att säkert få läsa olika typer av referat på Styrelseakademins hemsida. Så väl mött där, men vi säger tack för att ni har följt sändningen och på återseende framöver.